that to a man? It's beautiful, yes. Shall we sing also? Yes, why not? A Swedish song then. And Thomas. Yes. So this one is so to speak in this. So it is a way. Det är du som är duktig på att sjunga, inte jag. Eller hur? Är det straff på det? Jag ska bara ta en närbild på katt. Okej, okay, stå sådär där, mamma. Nu ska du bli mot filmen. Ja. Okay, doesn't matter. Mm.